Men på högerkanten, vem finns där inne? Robin Hofter finns där och där finns också Adi Hadžikadunić som får möjlighet att spela, avslutade själv och sköt i stolpen. Och det ser ut som att Isak Skarlund är på bollen. Hemmalaget och matchens klart bästa möjlighet kom i den riktigt farligt. Paolo Lilja så där nära att ge IFK Trelleborg ledningen. Här kommer Malmö istället. Nick utanför. Oj! Robin Hofse är framme och sätter press och det där är ju väldigt nära. Vilka rundan för hemmalaget. Malmö kommer i andra våg. Avslut utanför. Egbedi, nick och där är han. Emil Johansson. Ja, det där är inte dumt. Vi har fått se målchanser. Här kommer ytterligare en. Kanske Jakob Kristiansen slår in den. Ingen kommer på den. Bollen utanför och det renderar i en boll mot Hofse som lyckas suga in det där. Spelar ner till Mavana som får straff. Jag försöker förhindra Mavana från att ge IFK Malmö ledningen. Och det gör han. Linus Jankovic Kron går åt rätt håll. Tahiri. Stark med bollen. Kristiansen. Och här har vi Tahiri i läget. Och Tahiri gör mål. Matchens första mål kommer in igen som slår den. Och där är Paolo Lilja, målvakten räddar. Och tillbaka till Jakob Kristiansen som försöker hitta Tahiri, men där är Malmö ben emellan. Här kommer Ludvig Johansson istället. Det görs ner och vi har straff. Signalen kommer. Och målvakten räddar. Det är ju en repris på det som hände alldeles i början på den. Eli Tahiri tar emot och försöker sig få en riktig fräckis. Och han gör ju mål! Han gör ju mål! Eli Tahiri snackar om att göra avtryck i sin första match för IFK Trelleborg i seriesammanhang. Han gör ju mål från halva plan. Han vänder sig om. Och nu är Tahiri här igen. Målvakten är på sin plats. Men Tahiri, han är ju helt fri. Ska han göra sitt tredje mål, Eli Tahiri? Nej, målvakten vinner den där kampen. Bra hemjobb också utav Filston Mavana. Och man... Hofsö. Ja, inte dumt, men målvakt vill han att den här matchen ska pågå ytterligare. Ludvig Johansson i det där läget, friläge och räddning, elegant sådan. Han fäller ut sitt vänsterben.